Tycker du om att springa? Mm. Vad är det som är så roligt med att springa då? Att man får träna. Mm. Tränar ni hemma någonting? Har ni tränat innan ni skulle springa? Nej. Men fixar ni det här då? Ja. Tycker det är roligt att springa, så jag vill göra det i år igen. Vad tänker du på när du springer? Tänker man på något? Jag tänker på speciellt, men inte springa för snabbt så jag orkar med hela loppet. Har du sprungit så här långt ofta? Nej, inte så ofta. Kanske lite mindre sträckor då. Mm. Har du tränat inför loppet? Ja, det har jag. Över 1000 barn sprang Kalvinknatet i Hembygdsparken i Ängelholm i år, och det är rekord. Loppet var 1,5 kilometer långt och när startskottet gick blev det full fart på löparna. Vi följde William Birgersson på upploppsrakan och fick oss en intervju efter målgången. Ska jag berätta lite, hur var loppet? Det var roligt och jag tyckte att det var bra och sånt. Men du fick lite håll, var det så? Jo. Vad hände då då? Jag bara fortsatte springa. Det var jätteroligt men väldigt jobbigt. Vad var det som var jobbigast då? Alltså man fick hålla så där och man blev jättesvett. Vad var det bästa med loppet då? Jag tyckte det var roligt att springa, så det var faktiskt det bästa.